över den på den. Jag kan stänga av den nu, va? Ja, jag kan. Fick han alltså snurr på sin jävla maskin. Ja, det var gött. Men den här verkar inte hänga med riktigt. Nej. 218 någonting igen. Det går inte bilen fortare eller så. Helvete, men nu måste den gå mycket fortare. Ja, det är. Vi hade ju ungefär samma toppar som han hade. Det kändes så, det var så liksom att, det. Nu stänger jag den här. Hej då.